Jag cyklar för att jag vill göra mitt bidrag till miljön. Det är framförallt de korta resorna som man tjänar mest på att låta bilen stå. Det är där det går åt mest bensin och man släpper ut mest koldioxid. Väljer du cykeln istället så ger det ju inga klimatutsläpp. I och med att den här cykeln går att vika ihop så kan man få med sig den på, liksom in mellan raderna på tåget eller på bussen. Och då går det som en väska. Jag använder elcykel när jag pendlar från hem till mitt jobb. Jag har med mig cykeln på tåget och den är ihopfällbar, vilket gör att den i stort sett inte tar någon plats. I mitt fall så tar det ungefär lika lång tid att åka bil till jobbet som att åka elcykel och tåg. Det är också väldigt bra att få frisk luft samtidigt som man inte blir svettig, eftersom jag har lite el som hjälper mig. Jag har valt att cykla på elcykel för att det är ett smidigt sätt att ta sig fram. Mitt mål är att ställa bilen hemma så mycket som möjligt. Och med elcykel så gör jag det oftare jämfört med en vanlig cykel. Jag får väldigt kraft i backarna. De stora fördelarna är att det är väldigt smidigt. Jag tar mig ända fram till målet jag ska till. Det finns alltid parkering. Och jämfört med en vanlig cykel så halverar det körtiden. Så ja!